Varmt välkomna till Börsmorgon. Det är fredag idag den 8 januari och vi har glada miner på marknaden. Inte minst då i bolag som GameStop eller AMC, biografkedjan som steg 300% igår. Än så länge verkar det som att spåspararna går vinnande ur den här striden. Idag kastade en hedgefond in handduken. Det kommer hända grejer här på ett sätt som vi aldrig varit med om tidigare. Så amerikansk ekonomi kickstartar, det kommer spilla över, lyfta börsen, dra med sig Sverige och det kommer bli euforiskt. Så det är väl liksom bara buckle up som man säger. Bara luta sig bakåt och njuta av det här, för jag tror att det kommer bli otroligt spännande. Jag har aldrig sett någon liknande. Har man spått inflation så har det ju varit liksom snett ute de senaste 30 åren. Ingen industri idag egentligen som inte är beroende av en tillförsel av halvledare. Volvo är naturligtvis först och tyngst ut, produktionsstopp efter komponentbrist alltså. Att skulle vi köra nästa kvartal eller kommande kvartal utan några störningar, de är inte spänt bogen tillräckligt. Ska fortsätta i Suezkanalen. Evergiven som båten heter, även om det står Evergreen som företaget heter på sidan av skeppet. Att leverera gods runt om i världen har ju stuckit iväg rejält. Till Archegos och Bill Wang. Det är ingen som gråter när en hedgefond går omkull. 10 dagar efter börsintroduktionen så hade börsvärdet gått från 400 miljoner till 5,6 miljarder. Och det här är liksom ett tecken i den här tiden nu där man, det blir en lek. Vi har ju stora bubblor inom ESG, vi har enorma bubblor inom teknik. Jag tycker sentimentet har förändrats helt. Jag ser i princip inga björnar på stan och du är väl den största björnen, Gabriel. Ser du några björnar på stan? Jag törs inte vara björn längre, det har kostat mig så dyrt under så många år. Senaste året så har bitcoin stigit med runt 300%. Är det en kanariefågel tycker du? Kan man säga att bitcoin ändå vek först? Till från Storytel nämnt Paradox till exempel, samtliga är ner och det är ganska mycket. Vissa av de här bolagen har ju inget som helst värderingsstöd och nu låter jag som en tråkig trist. Det är gammal gubbe här. Vad hade vi förväntat oss? Att det skulle gå med den här takten i all evighet? Av bolagen vi ska snacka om är Oncopeptides. We are really excited about the Ocean results. Det blev ju för vår del sämsta möjliga utfall. Läkemedelsbolaget äger bio och har minst sagt hamnat i strålkastarljuset. Rasade 40% igår. Vi har nu ett avslut i det bolaget som backar ytterligare närmare än 40%. Ola Särneke får lämna sin post som vd för Särneke. All right, så omsättningen är alltså intäkterna rensat för finansiella poster, menar du? Ja, liknande, absolut. Något liknande, ja. Pontus har inte sagt upp sig av egen fri vilja för att åka och fiska. Tronet saknas för ordförande. Den nya styrelsen beslutade att kanske var bättre om jag fortsatte på jobbet. Och nu står det också klart att OESC blir byggkoncernen Vestum. Vestum rusar nästan 10%. Sen har Vestum gjort ytterligare ett förvärv. Sen har Vestum gjort ytterligare ett litet förvärv. Har vi Vestum som gjort ytterligare ett förvärv. Vi har gjort 20 förvärv. Serieförvärvaren Vestum som ju är upp nästan 7000% på börsen. Sist tänkte jag att vi ska kika till Vestum och Storskogen. Då var den äntligen här, dagen då Storskogen, stort omdebatterat och spännande, kommer till Stockholmsbörsen. Den typen av trend att bygga konglomerat kommer att sluta på ett sätt och det är i förskräckelse. Mjukvarubolaget Sint noteras imorgon. Link, Permascand, Hemnet, Evolution Race. Nordens första spark. Förvärv, nynoteringar, uppgångar, pengar, pengar, pengar. Det har svårt att se när det ska, liksom, när takten ska slås av. Kolla för Viva Wine Group som är på väg. Släppte en ETF. Året är det ett ohotat rekord i börsnoteringar, framförallt till First North. En till nykomling på börsen. 2 av 5 hinner vi med i dagens program. Det känns ju helt rätt att vara börsnoterade naturligtvis i Stockholm. Evergreen kan ju vara en av dem som är de tidiga innan den stora kraschen kommer. It could be appropriate to start reducing the pace of asset purchases this year. Vi har en väldigt kraftig inflation på gång. Vi har en mängd av småsparare som har kommit in här som handlar aktier som om man handlar smågodis på lördagarna lite grann. Det finns få saker så permanenta som en massa tillfälligheter. Och vi ser faktiskt ett scenario föran oss var inflationen den kommer till att bli ännu högre. I Europa så har el- och gaspriserna skjutit höjden samtidigt som det är slut på bensin och diesel. Inflationen har fortsatt komma in högre än väntat. Att det hela tiden är någonting nytt som gör att den
väntas stiga. I eftermiddag kostar en kilowattimme som mest över 4 kronor. Evolution rasar närmare 20% idag också. Jag tycker personligen att det är väldigt övergivet. Svettigt på världens börser när en ny covid-variant sätter skräck i placerarna. Efter över 3 månader har budet på Sobi fallit. Framförallt så bytte han ju ord. Från transitory, det vill säga övergående, till inte övergående. Inflation är fortfarande transitory. Det här kommer inte bita. Jag har faktiskt en inflationsgraf. Jag tror vi hinner med en till av Lasses grafer. Och det är inte bara en, det här är också ett kinderägg. 3 grafer i en, Lasse. Ja, precis. Här ser vi. Det är mycket olika grafer. Och här har vi väl allt. Livsgraf kanske. Ja, det är det. Ja. Och vad är det vi ser? Ser rekylerna som köplägen om vi får dem? Bedrövlig dag igår, globalt. Ser rekylerna som köplägen om vi får dem? Bedrövlig dag i köplägen och köplägen. Och om vi börjar med den här istället då, är inte den, men andra. Den här ska vi återkomma till snart. Där har vi den. Den får jag nästan förklara. Ganska många linjer i den här grafen. Men... Erik, vad är det vi ser här? Det här är lite svårt att få nästan ta oss igenom. Nej, jag har tittat på 4 stycken bolag här. Och... Jag får ta på mig läsglasögon för att se. Vad jag inte visar här, det är ju den underliggande inflationen, positioneringen eller bruttomarginalen.